De sista två uppskattningarna är kanske, ja, vad ska man säga, lite tapperhetsprägel på. Vi har två elever här i den här årskullen som har haft det andra könets antal emot sig. Stina Helgesson har varit den enda tjejen på skogsprofilen, och det tycker jag är värt att uppmärksammas denna dag. Och motsatt så har vi då Filip Larsson som har varit den enda hundkillen bland hundgänget här. Så jag skulle vilja att ni två kommer fram här. Det här får ni för ni har hållit stången och fostrat det andra könet så väl som ni har gjort. Stort tack och ett stort grattis. Det är tufft. Och det är bra gjort utav samtliga ni elever. Fokus på er då. Må solen lysa över er alla dagar i framtiden. Men hade det inte varit för personalen på Helgesbo, hade det inte varit för alla lärare, all servicepersonal i form av vaktmästare, kök och lokalvård, fritidsledare och som sagt alla mentorer och klassföreståndare, så hade det inte blivit någon student heller. Så jag skulle vilja tacka all personal för detta läsåret. Ni har varit fantastiska. Det har varit mitt första läsår som rektor på den här skolan. Och jag har nog aldrig, ja, det är andra rektorstjänsten, så att det, men jag har aldrig bett så väl om händetagen om som jag blivit här bland personalen och bland era elever. Jag tycker ändå vi ska ge personalen en jättestor applåd för arbetet som ligger tillbaka till detta läsår. Nu närmar sig finalen. Nu är det utdelning av betyg. Och jag vill att klassföreståndarna kommer fram här strax efter att Sabine vill säga något här med. Ja, ja, vi vill ju tacka så jättemycket för alla tre år. Så vi har en blomma här till våra klassföreståndare. Så vi vill gärna att Evert, Lonja och Nygren kommer fram. Nej, det är inte. Jag såg den förut. Det var inte mycket. Nej. Ja, då var vi klara. Som sagt, tack så jättemycket för alla de här tre åren. Ordförande i fiket, eller varit. Och vi har ju några i personalen som hjälper oss väldigt mycket. Så då vill jag att Lonja kommer fram, Patrik kommer fram, Lena och om Thomas Holmström här. Patrik! Han står där. Ja, nu blev det delning igen. Nej, jag måste inte ha snor. Hej Patrik! Hej! Ja, men jag tar det, inga problem. Mm.